inte ser kan du hitta en borttappad gränd. Där är bråte och skroten är täckt utav sot och den syns blott när månen är tänd. Där i lera och lort finns en osynlig port med en urungen inskription. Stig på om du vill, men du bör känna till att här innanför saknar vi rimor och sår.